Oh, ich habe. Alright, where is the bomb? Nee. Ja, das bin ich auch so gut. Böben. Han dog. Han är på bron, tror On the bridge. C tror jag det ser ut som. Jo, C. Jävlar, jag blir träffad. Jag fick en. Bomben här borta. Ja. Nej. Kan inte hjälpa till. Lite ammunition. Yep. Fan, det här spelet blev ju lite... Oh shit. Det blev ju lite roligare när man fick lite nyare banor. Helikopter. Jävlar. Jag hade gubbar överallt. Gubbar överallt. Bambo. Hallå? Yes. Jag fick han, din jävel.
ut och såg någon sprang där borta. Ja, det gjorde jag. Anton Butakov. Butakov. Jo, dad. Nej, han fick mig. I'll get down. Helicopter, helicopter, helicopter. I need some help. I need some help. Help. Helicopter, helicopter. Where are you? Where are you? Come on. No, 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 no. Var är du? Jag är inne i helikopter. Nej, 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 nej! För fan, han låg och kampade där. Han låg och kampade där. Jag är på väg. Jag behöver hjälp. Shit. Jumping out. Fan, måste man gå runt hela jävla skiten. Nej, ser jag gubbar här som fan. Shit. Oj, jag gud, fy fan, de är överallt. Shit. Fuck i helvete. Jävla as. Kom igen. Nej. Jag sprang inte mot min bomb. Var är han? Var är han? Jag är jävla skit.
står en tank. Bra, snyggt. Det är en stridsvagn var där. Shit, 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 shit. Nu har jag gubbar överallt. Fuck, fuck, fuck. Mm. Yes. Oh, snyggt. Ja, vi förlorar inte en enda. Puh, ja.